Jag har två olika sidor. Det syns knappt, men det påverkar styrka, balans och motorik i vänster sida. Allt man behöver för att bli bra på en bollsport. Men det har format en annan sida. Pressen som hindrar andra driver mig. Min största svaghet har frigjort mina främsta styrkor. Jag har fått känna att jag inte är normal. Nu vet jag att det stämmer. Det är inte normalt att vara en av de bästa i världen.